Un bon revanche. Precis stanna innan han rör i nätet. Så han rör inte i nätet. Lite trollbryck. Men han fortsätter att fortsätta sin magi. Tidigt. Nu har han den där uppförsbacken igen, Kuncoro. Det måste bara vara frustrerande att veta att man först måste vända det här sättet mot den där fenomenal spelaren på den andra sidan nätet, och sen ska man ta det tredje dessutom för att gå vidare till semifinal. Nej, det verkar kunna rasa iväg här på slutet. Lee Chong Wei fortsätter att imponera. Ännu mer den här matchen när jag såg honom mot Litauen. Här är i alla fall mycket kvalificerat motstånd som inte har någon chans. Att bolla ut honom. Det skulle vara om Kuncoro kunde sätta igång och smasha, men det verkar inte som han har den förmågan heller. Men det kunde vara, känns som det är enda taktiken att pröva nu, för det här att bolla ut Lee Chong Wei, det går bara inte. Även om det lyckades där. Vi är torkning. I spel nu. Så man kan ro hem den här bollen också. Nu fick han börja jobba för hårt. Så blev han efter. Och så missade.
Ser ni vad bollen fladdrar? Man slår den lite snett så där. Spänning kvar i den här matchen, men det är ju en njutning faktiskt att se den där Lee Chong Wei spela badminton. Det är nästan som dans. Med turer som han uppfinner efterhand. Där fick han i alla fall ge sig. Har ju en betryggande ledning. Nu smäller det väl. Ja. Lite för svår. Droppade precis längs ner efter nätet. Nu ser vi. Ja, det finns en teoretisk möjlighet faktiskt att gå tillbaka, men då hade han ju bara snärtat till det. Kuncoro, så hade den gått ner i golvet på den malaysiska sidan. Så läckert. Och så har han 9 matchbollar. Lee Chong Wei. Behöver han mer än en, tror jag. Nej. Då var det klart.